har vi ätit frukost och fixat oss och nu ska vi till Karlsbron upp till en borg på en vandring. Och sen efter det har vi fritid och då ska man äta typ så här. Vi kollar lite saker. Man ska röra på de här stenarna för då sägs det att man ska återvända. Och jag ska faktiskt återvända om 2 veckor så det kan stämma. Every time when you express what is on your mind. The things you say and the things you do. All the other things is so hurtful too. Tycker du det är fint, Daniel? Jättefint. När jag gick upp på de här jävla trapporna, alltså jag svettade, det är därför jag sitter upp mitt hår nu. Och min rygg, då sa jag att jag hade såhär svettfläckar på min rygg. Man bara, mysigt. Wow. Men nu har vi nyss sjungit också. Så nu har vi varit på den där i den borgen och gått ner. Så nu ska vi äta och vi ska nog gå in på Palladium och äta. Och det är så jävla varmt, jag är så himla irriterad. Alltså det haglar nu, det är helt stört. Från sånt där jävla bra väder. Det var ju koket. Det är helt stört, du ser det bara rinna. Det var typ inget mål ens. Nej. Ni provar Kajsa kläder. Vi är dag 38. Jag är utan mat, utan vatten. Vi är just nu i Palladium, det här shoppingcentret i Prag. Och det är regna som Kajsa sa förut. Kajsa är nu och provar kläder på Tally Whale. Jag har shoppat lite på Adidas och Levi's. Jag shoppar lite på Mac. Ingen bryr sig. Jag har inte vloggat på hela dagen nu. Men vi har gått, alltså vi har bara gått i affärer i typ 4 timmar kanske. Ja, och Daniel kollar mycket då. Daniel har fan handlat på en butik jag har inne. Det ser ut som det är fett mycket, men det är bara 6 plagg. Ja, jag har handlat på 2 ställen, så det var inte så jättemycket. Men nu ska vi tillbaka till hotellet och han ska äta. För vi har inte mat på samma ställe. Jag gropar den på mina samma syn. Jävla röd, jag ser ut i kameran. Ja, men kolla. Och det är att du ser brun ut. Fast den är gruprad. Men vi tror att det är bra väder nu. Precis. Och det är bra väder nu när vi kan klara clear sky. Det spörregnade när vi var inne, men nu ser det ut så här. Och då var så här, Maja och de sa att det var typ det värsta de var med. Och alltså så här, de bara sket i regnjacka och så här, skydda sig, utan det var bara gå för. Och de sprang bara till hotellet för att byta om. Nu är det ganska svalt ut i regnen. Skönt. Och jag håller på att skita på mig, så nu jävlar är det. Alltså den är på riktigt halvvägs ut där. Oh my fucking god, vad ont jag har i mina fötter. Det är helt stört. Nu är Daniel och de och äter för att handla specialkost, även fast vi är i samma buss och de äter tidigare. Jag har inte fattat en shit då jag säger mina. Det är olika tider som vi äter beroende på vilken buss vi sitter och vad man har för specialkost. Jag ska äta typ en halvtimme och ikväll så ska vi gå på jazzklubb. Jag har ingen aning om hur det ser ut, men vi ska gå dit. Lyssna på lite musik, kanske ta en liten drink. Så det är typ det som händer. Och jag har bränt mig på min näsa. Kolla. Ja men gud, jag verkar att gud vad fint. För jag glömde ta solkräm. För det var lite molnigt i morse, så jag bara, men idag kanske det blir ganska kallt. För det stod att det skulle regna åska när vi kom hit. Det stod att det skulle regna åska och var jättedåligt väder hela veckan. I Berlin också. Men då var det bra väder varenda dag. Förutom nu när det regnar idag. Men då var vi ändå inne och hoppade alltså, liksom. Och nu är det fint väder. Som ni ser där. Jag trodde att det skulle regna. Så jag tog inte på mig någon solkräm, vilket var väldigt dumt, för nu har jag bränt mig och det är inte det bästa, men det får man leva med. Efter många moment har vi egentligen lyckats få tag på mitt kort, eller ja. Och när jag bytte om
to dress, so let's go to the jazz club. Nu dör vi. Nu dör vi. Okay. Oj. Oh, jazz club. Are you excited? I'm so excited, Dave. It's gonna be so much fun. Oj, oj, så jag tar jag med. Glömmar bärping Jesus, under oss i hjärn, tänd dina livets varus, Sankta Lucia. It's the opportunity. Jag har köpt någon så här troll roll med choklad och glass och jag vet inte hemskt gott vad det här, men det ser jävla gott ut. Fy fan vad det luktar gott. Jag måste bara säga att denna glassen, eller denna glass i den småkartongen, får 10 utav 10. Fy fan vad äckliga jag. Vadå? Det är som några män döv och bara stirrade in på dig. Fan på mig? Fy fan, det var äckligt jag såg. De bara, och så gick jag såhär. Eww! Jag tog bättre. Jaha. Ja men vad får du för betyg? Den får 8 utav 10 faktiskt. Den här kan få 9 utav 10, för om den hade varit varm då hade den varit ännu godare, för nu var den så här inte nygrädd. Ser det här. Passar sig jävla bra. Det vet jag inte, fan. Kör. Det är så.